Ut ur skogen bröt Blenda och hennes kvinnor här och slog ihjäl snart sagt varenda dansk. Hon fick dem under ett framförande av juvelarian ur Faust. Ja, så där var det meningen att hon skulle klara kalla kriget. Som liten så försörjde hon familjen genom att stå vid grindarna och sjunga. Det här brevet från Vita huset faktiskt. Hällkistorna är de äldsta lämningarna som fortfarande är synliga ovan mark. Och så blåser man upp det till vilket föremål man nu vill.